Det här, det är en pigg och nybliven 50-åring. Ja, hemvärnet. Kanal 1 uppmärksammar nu den moderna krigsorganisationen med gamla anor som finns över hela landet, alla dagar på året och alla tider på dygnet. Under den gångna helgen har hemvärnet firat sitt 50-årsjubileum. I Stockholm gjorde man det bland annat genom att Hans Majestät Konungen var närvarande vid vaktavlösningen på slottet. Det var mycket publik på Yttre Borggården, släktingar och anhöriga. Ett stort antal höga militärer hedrade hemvärnet genom sin närvaro. Där fanns bland andra överbefälhavaren Bengt Gustafsson, milochefen amiral Bror Steffensson och rikshemvärnschefen Reinhold Lachti. Ordinarie vaktavlösningen hade förlängts med 20 minuter beroende på att kungen delade ut hemvärnets förtjänstmedalj i guld med blågult band till förtjänta hemvärnsmän från hela landet. Slutligen utbringade kungen ett fyrfaldigt leve och dirigerade publiken i hörrandet för hemvärnet. Vi utbringar nu gemensamt ett fyrfaldigt leve för hemvärnet. Vi lever! Det var under andra världskriget som hemvärnet grundades. Runt våra gränser rasade kriget. I mars 1940 hade Finland efter en heroisk kamp tvingats sluta fred på angriparens, Sovjetunionens, villkor. På den 9 april 1940 vid Tysklands anfall på våra grannländer Danmark och Norge fick det svenska folket upp ögonen för den fara som storkriget skulle betyda för oss. I Sverige mobiliserades delar av krigsmakten. Landet intog stärkt försvarsberedskap. Efter mer än 100-årig fred hade landet ställts inför ett läge där fred och frihet stod på spel. Den 1 maj 1940 samlades nära 200 000 människor på Ladugårds Gärde i Stockholm. För Sveriges frihet och oberoende
och man ur huset blev parollen. Det var i den andan som tanken på det svenska hemvärnet föddes. En vecka efter anfallet på Danmark-Norge beslutade regeringen utan att höra riksdagen att ett hemvärn skulle bildas. Långt senare, i slutet av maj, beslöt Sveriges riksdag efter en massiv manifestation av försvarsvilja att bifalla regeringens proposition om bildandet av hemvärnet. Hemvärnet blev från början en folkrörelse och på många håll i landet hade man redan bildat hemvärnsföreningar för att snabbt kunna ingripa mot de nya fallskärmsförbanden. Från början hade man räknat med att runt 50 000 man skulle ansluta sig. Men redan på hösten hade styrkan vuxit till över 90 000 hemvärnsmän. Utbildningen kom snabbt igång och i första hand gällde det skjututbildningen. Där skytterörelsen bidrog med både banor och instruktörer. Det var betydligt besvärligare med den fältmässiga utbildningen. Det var ont om utrustning. Bara var tredje hemvärnare hade vapen och det var inte bara vapen som saknades. Kläder samlade man ihop och kvinnorna sydde snödräkter efter mönster i tidningen Husmoden. Ibland hände det till och med att många uteblev från övningarna beroende på att de saknade skor. Jag var med som 17-åring i Upplandsbro 1940. Vi gick med en massa ungdomar och äldre med. Och utrustningen då, den såg inte ut som den gör idag, utan det var ju linnekläder och en enkel båtmössa. Och gevär fanns inte heller till alla, men vi fick det ganska snabbt, så på ett halvår så var vi fullt utrustade med gevär. Jag kommer ihåg att vi bland annat i ordning ställde en gammal skjutbana som vi var och sköt på varenda helg, kan jag säga. Och när vi inte sköt så var vi ute i skogen och jaga fiender. Då tyckte man det var skojigt och var mer äventyr än vad det är nu kanske när man har mer erfarenhet. Partisankrigföring var en viktig övningsform. Den här gången gällde att överfalla en fientlig stab nere i byn. Här tar sig hemvärnsmännen med ortens busslinje till elverket. Elverket har besatts av fienden. Alla knep är tillåtna. Stockholms skärgård en tidig vårdag. En hemvärnsman kontrollerar att viktiga försvarsobjekt är intakta. Lika väl som våra marker kring vår landsgräns kallas gränsland, är våra kuster ett slags gränsland.
Många kustbor har under årens gång varit säkra på att främmande föremål eller människor befunnit sig i våra vatten. Hemvärnet som snabbast kan nå hotade platser övas ständigt för att injaga respekt i en eventuell objuden gäst. I midsomras prövades beredskapen helt oförberett. Fiskebåten Alma. Kan jag be honom ringa upp dig? Ja. Fiskebåten Alma. Du har sökt mig. Ja, okej. Det är uppfattat. Överallt i stugorna pågick förberedelser. I förutsättningarna ingick att ett par inkräktare skulle ta sig in i ett område som bevakades av hemvärnet. På den här övningen gick det illa för inkräktarna. De kunde ju inte ens ana att fågelholkarna egentligen var fotoceller som höll hemvärnet informerat om alla rörelser inom området. Så småningom kunde sabotörerna gripas och överlämnas till polisen. Ja, vi får se hur det blir. Hej med dig. Tack så De realistiska övningarna har självfallet ett allvarligt syfte, nämligen att avvärja allehanda hot mot landet. Det kanske är i skärgården det börjar.
Alldeles nyss fanns det här. Och nu har det försvunnit. Någonting som inte ska finnas här. Det enda som hörs är barnens skratt och lek från sommargästernas sommarstuga. Nej, det syns ingenting. Vad är det? Jag vet att jag stänger av det här sundet i alla fall. Okej. Över hela Sverige har man i helgen firat hemvärnets 50-årsdag. Överallt har man visat upp vad hemvärnet står för. Vi for till Norrtälje ute i Stockholms skärgård. Och där hade man arrangerat en stor förevisningsövning i det vackra vårvädret. Förutsättningarna för övningen var att hemvärnet skulle försvara Norrtäljes hamn mot eventuella inkräktare från sjösidan. På kajkanten hade man monterat upp en fingerad värnkanon. Kustjägarna och Televerkets driftvärn spelar B-styrkan, fienden. Och så kan spelet börja.
Som vi såg deltog en rad frivilligförband i övningen. Det var delar av de cirka 180 000 medlemmar som ingår i försvarets frivilliga organisation. Här i Norrtälje var de bland annat representerade genom Röda Korset, Frivilliga radioorganisationen, Bilkoristerna, Lotterna och många andra. Beväpningen har också blivit mycket modern. Förbi är tiden när man förknippade hemvärnet med patronbälte, linnekläder och gevär modell 96. Tittar vi oss omkring så är det intressant att notera att exempelvis Finland inte får ha varken hemvärn eller lottarörelse sedan andra världskriget. I Norge krigsplacerar man folk i hemvärnet och nu på sista tiden har man bildat ett obeväpnat hemvärn i de baltiska staterna. Hur ser hemvärnets framtid ut nu i det förändrade storpolitiska läget? Ja, hemvärnets betydelse har ju ökat på 80-talet och kommer att öka ytterligare under 90-talet. Och det är av rent militära skäl. Trots de truppreduceringar som finns, som görs i Östeuropa och i Europa överhuvudtaget, så kommer det att finnas stora styrkor kvar, sådana som kan göra ett överraskande angrepp mot oss. Till exempel luftlandsättningsförband, marininfanteri, attackflyg och framförallt sabotageförband som både öst och väst har utvecklat under senare tid. Och som kan då sättas in omedelbart för ett sådant här överraskande angrepp mot oss. Gullberg och Eriksson. Vänta, jag kontrollerar. Ni finns inte med på listan.